I USA lever över 30 miljoner människor i fattigdom. Och nu, när kriget vid Persiska viken är över, tvingar Bush-administrationen att ta ställning till de inhemska problemen, den sociala misären. Rapport har besökt Atlantic City, staden där klyftan mellan fattig och rik är större än någon annanstans. USA är kontrasternas land. Och ingenstans är kontrasterna så starka som här i Atlantic City på den amerikanska östkusten. I Atlantic City finns de rikaste av de rika och de fattigaste bland de fattiga. Ofta bara med ett par meter emellan. Donald Trump heter svenskättlingen och mångmiljardären som äger stora delar av spelstaden. Trump är nästan en karikatyr av den amerikanska drömmen. Så här ser det ut när han inviger ett nytt spelslott. Here's America's foremost entrepreneur, Mr. Donald Trump. They come and they're willing to risk significant dollars and even lose significant dollars when there is a big segment of our society that's in need of help. Yes, that is ironic and hurtful to a degree, and really a sad commentary on our society. Barry Durman är missionsföreståndare och driver ett hem för uteliggare i Atlantic City. Staden har flest hemlösa per invånare i hela USA. 30% of the people we see are mentally ill or deinstitutionalized. About 60% of the people that we see are involved very heavily with drugs or alcohol. About 25% are gamblers. We find ourselves full almost all the time. I could tell you that I've been in addiction for 22 years. And I've tried everything known to man to cure it, and it doesn't work. I came here, I'm getting all the help that I need. När tiderna i USA försämras märks den ekonomiska nedgången tydligast på platser som Atlantic City. Spelhallarna står halvtomma, stadens affärer går dåligt och på hemmet för de hemlösa samlas allt fler fattiga i soppköket. Whereas we would normally function as a safety net to catch people who fall through the cracks, we find that we're a placement service where people are actually being placed here for their care. And that is not our function, and that represents to me significant holes in the social service system. Det finns över 30 miljoner fattiga i USA och problemet har blivit en tung börda för Bush-administrationen. En av ministrarna som fått den otacksamma uppgiften att ta itu med problemet är den karismatiske Jack Kemp. Sir, some people claim that the United States government isn't doing enough for the poor people in the country today. Yeah, I agree. I just gave a speech on that. What kind of We're not doing enough. What is the single most important solution? More jobs, more entrepreneurial capitalism in the inner cities, changing the welfare system to reward productive behavior more than unproductive behavior, and taking our public housing communities and turning them into private housing for low-income people. When will you succeed? Yes, when? Absolutely. Well, just as... when? There's an ongoing struggle. Poverty is not something you just end or start. I believe we could cut in half the level of poverty in this country by the early 1996, 95. But I got to stay at HUD, and Bush has to stay president because it'll never happen with the liberal wing of the Democratic Party in power. Kontrasten mellan makten i Washington och verkligheten i Atlantic City är också slående. Här är det ingen som tror att hälften av de fattiga kommer att kunna stå på egna ben inom 5 år. Folke Rydèn och Atlantic City.